Hörrni, det är ett omfattande arbete som ligger bakom en kväll som denna, inte minst när det gäller att vaska fram vinnare. Vi ska nu få veta lite mer om hur det arbetet har gått till. För att vinna årets berättare krävs att man har en ton och tilltal som förmår hålla läsaren, lyssnaren eller tittaren kvar i sitt grepp. Som berör, som fångar viktiga aspekter på det man berättar. Som gör sitt ämne angeläget. Jag tycker att kategorin förnyare är egentligen den mest spännande kategorin att följa. Sätten som vi kan göra journalistik på har förändrats och utvecklats så mycket de senaste åren. Det vi för 3 år sedan tyckte var helt revolutionerande med digitalt berättande till exempel, det sysslar alla med nu. Så att på ett sätt har det blivit svårare att bedöma kandidaterna för att alla har höjt sig, kan man säga. Alltså bidragen i år har knockat mig. Det är enormt mycket god journalistik. Det verkar vara en trend att man punktsatsar på redaktionerna. Och sen kanske man drar ner på andra ställen. Men det är, man vill gärna göra stora avslöjanden som ger stora avtryck. Intressant trend i år tycker jag är att det är flera nya initiativ vid sidan av de stora mediehusen som försöker hitta sin grej, sin vinkel, sitt grepp, sin målgrupp framförallt. Ja, det ska vara just ett stort avslöjande. Man ska tänka, wow, det här har jag aldrig hört talas om. Det är ju helt otroligt. Det ska vara gediget, det ska inte finnas några blotter i det. Det ska också få ett stort genomslag. Alla jobb är ju inte, de kanske är gjorda väldigt nyligen och då har de inte hunnit få ett genomslag. Men de ska ha potential för ett stort genomslag. Och de ska också ha en effekt på sikt, att det ska hända saker efter ett avslöjande. Hur vi använder och vrider på det kommer in på just affären och affärsmodeller. Och det är ju egentligen inte konstigt. För det är ju en av de sakerna som har förändrats mest inom journalistiken idag. Det finns en hel del texter i år tycker jag som ger sig in i miljöer där journalistiska texter inte alltid självklart brukar finnas. Jag ska inte avslöja mer än så. Men det är mycket och det är bra, så det har varit otroligt svårt att välja. Det har varit jättesvårt. Jo, men det ska bli spännande att gå ner och rösta nu tillsammans med mina kamrater i juryn. Vi har ju förstås insett, precis som alla andra, att årets nomineringar har skapat en stark och viktig diskussion om villkoren för journalistik och jämställdhet i Sverige. Och jag menar, just i år, som läget ser ut i världen nu, med en liksom väldigt mörk och faktiskt fruktansvärd bakgrund till det här, så känns det viktigare än någonsin att tala om och premiera viktig och god journalistik just i år. Otroligt starka kandidater. Alla är värdiga vinnare, men jag har ju mina personliga favoriter som jag haft hela tiden och en bild av hur jag vill och tror att det kommer kunna se ut på slutet. Men nu är det frågan om de andra juryn tycker likadant som jag.